Är ni klädda för fest? Hur fan ser ni ut då? Jag har en sån här. Har inte ni egna? Jag kan vända den ut och in så att den är vit. Mä. Jag tror bara var den här. Vad heter det där? Jag har spilt på mig. Vadå? Crocs. Secured by. Jag har lånat dem bara. Ja, vem har lånat mina skor där också? Mm, ja. Har ni inga egna skor? Nej. Jag skulle behöva borsta av trappen lite här, ser jag. Det vi ska ha här nu, det ligger här. Flowmaster. Alltså, vad fan? Jag drar det. Ja, hej då. Bär. Kolla, vad händer då? Jag var inte material! Men det här var ju läckt. Ja, ja, ja. Nej. Va? Vadå nej? Det var ju lätt, sa du. Nu, det var lite tyngre. Jaha. Nej, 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 nej. Oj, oj. Passar skorna? Ja. Men det är därför jag får sendrag, för jag måste hålla så att jag inte tappar skorna, så måste jag hålla emot med tårna. Så du går som du skiter på ja. Det, vet du det? Det är skitjobbigt. Åh, jag blir så svettig. Åh, herregud. Åh, det här är bra. Nej! Jag tappar. Oj. Var ska vi någonstans? Garaget. Oj. Ja. Så, tack. Det kanske ser ut att vi är på besök i djurparken eller någonting. Men så är det alltså inte. Utan här snackar vi film om Ghost. Så är det. Mera skruva. Det är inte alla som är intresserade i det. Men det skiter jag i. För att det är så. Så går nog dagen. Fan vad mycket delar det var. Fint litet kryss där också. Det är för att den ska kryssta. Vi är nu under Ghost. Där ser ni Ågåsaröret som det är nu. Inte mycket till ljuddämpare. Upphäng, ståltråd. Och så kryper vi framåt och så kommer vi hit. Där har vi självaste grenröret eller headersen. Det är tre bultar genomgående där som vi får häva den. Sen ser det ut som att det blir ett svetsjobb där. Det var ju lite jobbigt. Ja. Ingen vanlig avgasklämma om man säger så det här. Utan det är såna här ringar. Som sitter löst. Och sen är det liksom en bula på mitten på skarven. Så att man, när man drar ihop det så drar man ihop bulan. Enkelt förklarat. Men ni fattar. Jajamän, det är unikt som raggmunk. Nu kan man snart krypa under. Ett oumbärligt tips är ju. För att säkra sig så. Secured by Crocs. Pallbock. Mycket billig livförsäkring kan jag säga. Blir man ihjälklämd under bilen så är man inte den första. Så det är bara att smälla under en sån och justera upp under på ett lämpligt ställe. Vi har kommit dit nu att vi ska skruva den solida professionella upphängningen av Ågåsaröret. Liket är ute. Håller på och fimpar av dem här. För jag har en liten känsla av att jag kommer att behöva dem där. För att passformen verkar att vara så där, kan jag väl säga. Tycks förresten. Sommarkeps. Tack Mimi.
Man måste ju anpassa sig årstiderna. För nu är det ju sommar. Kolla, t-shirt och grejer. Jag håller ju på med taket och det är ju naturligtvis top priority. Det är ju så med tak på hus. Det är det absolut viktigaste man kan hålla på med. Så därför så måste man ju prioritera det. Och inte hålla på med någonting annat. Som för exempel Ghost. För det hade ju varit dumt att prioritera den framför taket. Eftersom att taket är mycket viktigare. Tomten var här igår. Vintage Wheels. De säljer en massa lacho grejer till gamla bilar typ. Eller som ska matcha gamla bilar. Eller vad vi nu ska säga. Då har vi ju fått på lilla flänsen där. Eller vad vi ska kalla det. Får vi se om det går att micka ihop det där till någon tillfällig lösning om inte annat. Där. Och så ska vi på med den. Träs på där. Så är det bara att köra upp den där saken dit. Klämman där. Så ska den där upp där. Och då blir det på där. Och sen skruvar man ihop det där bara. För då klämmer det där. Och tätar nästan i alla fall. Så ska det alltså inte vara. Jag måste bocka om skiten för att få på den där krysssaken. För det passar inte. Men burken är ju på plats på varje sida. Om en lite tjohejsan. Fy fan, de har skickat med fel bultar. Tur man hade samma muttrar som förr. Nu ska vi lufta bromsar. Och då måste man ha med sig någon som gillar att bromsa. Jag gillar ju mest att gasa. Då tar vi med en som gillar att bromsa. Nu ska hon göra själv för sina uttalelser om... Bromsa, Klas! Bromsa! Är du klar? Du klär bilen. Ja. Har vi en liten luftnippel här. Eller alltså, det har vi egentligen fyra stycken på den här. Bromsa, Magga. Och släpp. Bromsa. Släpper du? Du har släppt. Du ska inte släppa förrän jag säger till. Har du tryckt nu eller? Ja. Nu vart Magda lite ivrig där. Poängen är att man trycker ner. Jag öppnar ventilen. Nu. Hon gillar så jävligt att bromsa. Så att hon bromsar lite för mycket. Nej, vad har du inte släppt? Ja, men släpp bromsen. Ja, det är det jag säger. Hon älskar att bromsa. Tryck ner bromspedalen nu. Håll den inne. Så, med fälgen. För jag orkar bara sätta dit en, nämligen. Det blev en liten provtur i alla fall. Så att då fick man ju stillat den värsta abstinensen. Herregud att det ska gå an att vara så barnslig och hålla på så där. Även några ungdomar. Det är typiskt alltså. Det där ungdomar. Det var bättre förr när det var häst och vagn. Vi fortsätter att laja lite med Camaro. Magda har också tagit fram sitt entusiastfordon. I våran familj tycker vi om olika saker. Det var så långt jag kom med mitt tillfälliga avgasarupphäng. Så att vi får väl ta och backa bakan lite grann och ligga och kräda i gruset. Fin lyster i lacken hörni. Inspired by pollen heter den. Det var väldans våldsamt också. Den sitter fast som en duva på en ärtåker i
Skåne. Fast nu finns det inga duvor kvar längre, för de har flytt, för de skjuter så jävligt i Skåne. Jag håller på och riktar bilen, när den är lite ramsnygg. Nej. Oumbärligt tips. När man håller på och drar över avgasröret åt ena hållet för att det kommer lite för mycket åt andra hållet, så är det ju jobbigt att dra i det samtidigt som man liksom ska skruva fast skiten. Och då gör man ju så här. Alla gör så. Spännband och Crocs. Ingenting kan gå fel. Secured by Crocs, som ni vet. Och det är tur man har dem, för jag letar hjälm efter min pysselmössa nu. Jag känner mig helt naken och sårbar utan den. Bilen vart ju körbar till slut, eller det har ju varit länge. Men vi har ju fått den futten som vi ska ha igen nu, med de extra delarna som saknades. Som vanligt så har jag varit nere i Säljord och hämtat ut en snubbe från postkontoret där som provkör mina bilar. Vet inte vad han heter, ingenting. Så det är han ni ser på filmklippet där, när bilen drar iväg och lägger lite blårök och så. Så tänkte jag tillägga att vi kör med det här klippet. Det är före det uppsätt i motorn som jag har nu. Så kan ni ju få se skillnaden sen. Det blir en annan film. Då kommer ni både att höra och se lite skillnad, skulle jag vilja påstå. Det är ungefär de hästkrafterna som ni ser på klippet, gånger två. Det blir lite spännande saker framöver. Jag ska på en liten tour med Ghost. Nu drar vi ner över i Norge. Vi snackar musikvideo, ifall ni undrar. Ja, jag ska inte börja sjunga, var inte oroliga, för jag vill ju liksom inte slå hela världsmarknaden på den fronten också. Det räcker ju med mina pysselfilmer. Tack för ni glodde. Vi hörs igen. Och glöm inte Crocsen. Tja!